det här är ett specialfoto som kommer nu. Jaha. Du kan, vad heter det? Men du betalar 145, då kan du ringa vilken du vill. Och det är specialfoto på Kurt också. Kurt, du får ett specialfoto där. Specialfoto. Upp med hakan. Säg någonting i kameran. Vad ska jag säga? Ja, vad som cheese. Cheese kan du säga. Ost. Käse. Fromage. Fromage. Ost. Fromage. Fromage. Ja. Kaffe och vatten.